Hallå, hallå! Nu ska vi sätta på Easter Egg-låten på Origins. Och ja, bros, jag har kört banan ganska mycket. Men ja, i den här videon ska jag visa hur man sätter på låten i alla fall, Easter Egg-låten. Det första är här uppe i spånumrummet. Så ser ni en liten grön sten som ni ska klicka på. Klicka sönder den, så är det liksom klart. Sen går ni in till huset som heter Workshop. Så finns det en nedervåning och övervåning, men vi ska upp till övervåningen. Ska vi gå till andra sidan där alla sängar ligger. Och där nedanför en säng ligger den andra gröna stenen. Sen när man går upp för den här där man packar punchen, man ska säga, det där stället. Så går man här, kollar höger, så är stenen där. Och det var väl inte så mycket mer. Nu kommer ju låten fram och... ni får njuta av låten, så ses vi i nästa videoklipp. Jag kommer med massa videoklipp. Så hej då, bros!